Dessa är det tio bud som har givits oss av Gud. Kyrie, eleison. Ge din skapare din tro. Ingen finns så evigt stor. Gör dig ingen annan Gud. Detta är vårt första bud. Gud är alltid genom sann. Bär på helighetens namn. Vårda dig med dina ord. Lika heligt på vår jord. Lämna rum för helgens dag. Sabbatsvilans enkla lag. Rum för stillhet, rast och ro. Rum.